Du är välkommen till regler för parkering och jag heter Thomas. Parkera som sagt var. När har jag parkerat? Var kan jag parkera? Och hur ska jag parkera? Innehåll. Var kan jag parkera? Vi tittar på vägar, parkeringsplatser, p-skiva och områden. Här kan jag parkera. Det är p-skylten och tilläggstavlor som är det svåraste. Och här måste jag ha full kontroll på det. Har jag stannat eller parkerat? Stanna. Jag tar med en person. Jag släpper av en passagerare. Eller så hanterar jag last. Parkerat. Motorn kan vara igång eller avstängd. Jag sitter kvar i eller på fordonet. Jag lämnar fordonet. Jag hanterar inte någon last. Jag använder mobiltelefonen när jag till exempel väntar på grönt ljus vid trafikljus. Vi börjar med parkering på olika sorters vägar. På vanlig allmän väg kan jag parkera i färdriktningen på båda sidor av vägen. På en gata med enkelriktad trafik får jag parkera i färdriktningen och det är på båda sidor, höger och vänster. En återvändsgata tar slut med eller utan en vändplats. Jag får parkera på vägen i färdriktningen på båda sidorna, men inte på vändplatsen. I de här båda områdena, huvudled och cykelgata, är det förbjudet att parkera. Men det finns ett undantag, att jag får parkera där det finns markerade parkeringsplatser. Här kör jag in i ett område som förbjuder parkering som grundregel. Jag passerar den gula skylten och lämnar området vid den gråvita skylten. Men även här kan jag parkera på markerade parkeringsplatser. Här ska jag bevisa att jag inte parkerar för länge. Det är gratis att parkera och under en viss tid ska jag använda en parkeringsskiva. Det är 2 timmar som gäller här mellan klockan 8 och 17 på vardagar. 1. Parkerar jag innan klockan 8. Ställ in tiden på klockan 8. Exempel här, jag parkerar 8:40. Ställ in tiden på 9. 2. Flytta fram ankomsttiden till närmaste hel- eller halvtimme. Och det är många som får parkeringsanmärkningar för att de saknar en parkeringsskiva. En parkeringsplats som har en markerad ruta. Där får jag parkera både på längden och på tvären. Och finns det en tilläggstavla med motorcykeln, då är det bara för motorcykel och moped klass 1. Att dubbelparkera är inte tillåtet, men det finns ett undantag. Och det tillåter bilar att parkera utanför
ett tvåhjuligt fordon i form av en moped eller motorcykel. Nu kommer vi till parkeringsskylten och tilläggstavlor. Här kan jag parkera. I anslutning till parkeringsmärket eller på gator i tätbebyggt områden, som till exempel villaområden, där gäller en 24-timmars regel. Den betyder att jag får parkera i högst 24 timmar på vardagar, måndag till och med fredag. Den gäller inte på helgen, lördagen och söndagen. Vi går vidare med ett avancerat exempel. Jag parkerar vid midnatt klockan 00 till fredagen. Då är det 24-timmarsregeln aktiv ett dygn. När lördagen börjar mitt i natten så är det fritt att parkera under lördag och söndag ända fram till midnatt till måndagen. Då kan jag utnyttja en ny 24-timmarsregel som gäller hela dygnet på måndagen. Det kan bli en parkering som omfattar 96 timmar i en följd. Nu ska vi titta på tilläggstavlorna och ta reda på vilka veckodagar som gäller. Tilläggstavlan som har siffrorna 8 till 18 gäller för helgfria vardagar, måndag till fredag. Skylten i mitten har en parentes, då gäller den dag före helgdag. Och längst ner är det röda siffror, då gäller den för helgdagar. Om vi flyttar in de 3 tilläggstavlorna i en gemensam skylt, då är det tillåtet att parkera alla dagar i veckan. När kan jag parkera? En tilläggstavla. Parkeringstavlan och 2 timmar. Jag får parkera när som helst i högst 2 timmar. I nästa skylt får jag parkera i högst 2 timmar mellan klockan 8 och 18 på vardagar. Övriga tider är fritt att parkera utan begränsningen. Det innebär att jag får parkera från klockan 16 på eftermiddagen och lämna parkeringen klockan 10 på förmiddagen nästa dag. Kombinationer, flera tilläggstavlor. P-skylten och 2 tilläggstavlor gör att jag begränsar möjligheten att parkera. Läs först tavlan 2 timmar och kom ihåg att det är maximal tid för parkering. Läs därefter tavlan 8 till 18 och konstatera att det är den tid på vardagar som gäller för parkering. Jag får parkera i 2 timmar på vardagar mellan 8 och 18. På övriga tider så är det parkeringsförbud. När ska jag betala? En tilläggstavla. Parkeringstavlan och avgift. Jag får parkera när som helst och betala avgift för hela parkeringstiden. Parkeringstavlan och tilläggstavlan med både avgift och tiden 8 till 18 tillsammans. Jag behöver bara betala avgift mellan klockan 8 och 18 på vardagar. Det finns inget på skylten som visar när jag inte får parkera. Kombinationer med flera tilläggstavlor. P-skylten och avgift innebär att jag alltid ska betala för att parkera. Nästa tilläggstavla begränsar möjligheten att parkera och det är bara tillåtet att parkera mellan 8 och 18 på vardagar. P-skylten är huvudskylten och
utgå från den för skylten avgift, att den alltid gäller. Då sätter vi en pil. Börja om från P-skylten och läs skylten 8-18, att den alltid gäller. Då har vi en pil där också. Vi avslutar med en skylt som har särskilda bestämmelser, för det är ingen riktig parkeringsskylt. Huvudskylten är förbud att parkera och då blir parkeringsskylten ett tillägg. Jag får bara parkera på vardagar mellan klockan 8 och 18 med en begränsad tid på 30 minuter. Övriga tider är parkeringsförbud. Parkera. Jag hoppas att du har fått lite förståelse för tilläggstavlor, men det behöver repeteras. Välj en säker plats när du parkerar. Grundregel finns för att inte hindra andra trafikanter. Och nästa video handlar om parkeringsförbud. Och jag önskar er lycka till.